Tala till mig, min älskade. Bara ett ord. Jag har varit gemen mot dig. Jag vet. Det var dumt. Bara ett ljud från dig skulle lätta mitt hjärta så. Vad sa du? Ja, jag förstår. Du vill att jag går. Då gör jag det. Så ses vi imorgon bitida. Adjö.